Om det är någonting som alltid försvinner där. Laddare och fjärrkontroller. Fan vad sjukt det är att se när grannarna kollar på vardagens värld. Gör det nu. Men nu blir det dags att äta. Men är ni som mig också att ni har hur mycket laddare som helst? Och sen kan ni stå där en dag och bara, var är min laddare? Och när Benjamin bor här, då försvinner alla laddare, alla hörlurar, alla AirPods, allt sånt försvinner. Men jag ska börja markera mina laddare. Du! Brr! Vadå skinnflag? Vadå är det? Vadå orta? Ja, men tycker jag det är lite kul? Passa på! Det är alltså, jag får ju folk som ringer mig varje dag. Ibland låter det så här. Där står ju Pernilla Wahlgren. Då står det. Nej, vi håller på hur länge så var. Alltså i fem och en halv minut. Det är precis som att de tänker att bara för att de kan hitta ett nummer online så har de rätt att ringa och trakassera den personen också. De har ringt mig hela morgonen. Och det är samma killar? Vad fan är det de säger? Ja, men nu lägger vi på. Men ja, välkommen till, så här kan det se ut några minuter av min vardag. Om de inte ringer för att prata med mig så ringer de för att de tror att jag är mamma. Eller att jag är mormor. Eller att de pratar med Benjamin. Men Filip fuckade ju totalt. Och fy fan. Det är i alla fall lördag idag. Man hade kunnat tro att Stockholm sitter i någon slags frivillig karantän. Men nej. Vi var på lång promenad i morse för att hundarna måste ju obviously rastas. Och hela jävla Stockholm är utomhus. Alltså, att gå runt Djurgården skulle ingen göra idag. För att det var liksom kaos med folk. Och hela Strandvägen gick det knappt att gå på. Och alla är ute på stan. Jag vet inte om jag tycker att det är katastrof eller om jag tycker att det är fine. För att är man frisk... Så ska man självklart kunna få röra sig ute. Och är de som går ut friska så smittar syngen. Men det är ju mer det här med, alltså, ta på handtag, knappar, vad vet jag. Jo. Jag tror att allting hade såklart gått mycket fortare över. Och alla kan återgå till sina jobb. Jag menar, Philips kompis fick sparken igår. Han blev vars. Ja, men folk förlorar jobb. Men också är det så här, om man är frisk så tycker jag typ att man... Eller jag vet inte, håller du med om att jag såg en tjejkompis som la upp att så här, gå ut och supporta restauranger ikväll om du är helt 100% frisk. Om vi vill att de här restaurangerna ska finnas kvar i sommar. Mm. Det kan jag hålla med om. Alltså, ja, fan. Men det kan jag också hålla med om. Men... Så länge alla tar sitt egna ansvar och jag menar man kanske ska hålla sig till sina sällskap när man är ute och gör grejer. Ja, för det är ju inte träffa massa nya människor. Nej. Som man inte är i större folkmassor och sådär. Jag tycker bara kanske att det var lite väl mycket folk ute på stan. Mm. För att liksom, alltså det är... alla ser olika på det. Det var absolut bara en liten chock när jag kom ut. Men vi ska i alla fall stanna hemma. Vi ska laga tacos. Jag hade absolut inte tänkt att vlogga idag. Men när de här jävlarna ringde upp från Dalarna eller vad fan de var ifrån. Mm. Då tänkte jag bara, dags att vlogga. Eller inte, för att jag är inne i en period nu när jag känner mig fulare än vad jag någonsin har känt mig i hela mitt liv. Jo, men min hy har blivit dålig, jag har ingen glow. Jag är liksom så blek så att det nästan ser genomskinlig ut. Min hårfärg är katastrof. Jag har absolut ingen hår kvar. Alltså efter alla de här veckorna nu av plåtningar så har jag... Alltså jag har tappat typ mer än hälften av mitt hår. Ja, jag har lite panik. Men ni får väl hänga med här när vi hänger hemma. Det är lite kaos just nu. Soffan är lite kaos för att vi har precis haft sex. Jo, det kan jag faktiskt bjussa på. Vi ligger och kollar på Margot. Hundarna är helt sönderkörda för vi gick på en, vad var det, 3 timmars promenad. Och ja, vi ska väl ta dem och kissa nu då igen innan jag går och handlar. Ja, innan du får det alltid låta som att du går och handlar och
Vi gör allt. Och det är... Filip är bakfull för att han har än en gång varit ute. Nej. I alla vloggar. Och kom hem sent och jättefull, så att jag måste ta hand om honom. Nej, så är det inte. Så är det. By the way, när vi var ute på våran promenad så köpte vi också med oss lunch. Och jag köpte hem en sallad från Mr. Cake. Jättegod falafelsallad. Men också en sockerkringla som var den absolut goda sockerkringlan jag ätit i mitt liv. Mm. Och Filip köpte hem korv med pommes och skit. Men det här är det Filip dricker varenda gång han är bakfull. En pucko och en Fanta. Och en norr. Och jag dricker alltid norrs vätskeersättning, alltså den här. Med, vad är det, ingefära och citron. Ska vi gå och handla nu då? Mm, det ska vi. Jag och Lovisa har pratat om att sen Filip skaffar egen YouTube-kanal, då har jag plötsligt en kamerakåt när jag vloggar. Jag kan gå. Nej, men alltså förut var du verkligen när kameran kom fram, du bara, jag vill inte vara med, och nu bara, men tjena tjena, hur är läget? Men jag tycker väl kanske det är lite roligare än innan. Det var kul. Mr. Sammy, are you ready to walk? Han ska inte lägga sig så fort vi ska gå, då ska han gå och slockna. Gino, what about you? Do you want to go? Och du ska alltid gömma dig under bordet så fort vi ska gå. Det här är Filip. Nej. Jo. Ser du det? Make you the sweetest that I ever see. Make me the lips that taste like one. Jag har så sjukt torra läppar och någonting har hänt med min hud. Känns som att min hy brinner. Yes, I filmed your ass. What? När du sjöng. Alltså kom. Han säger det här. Ja. Kom nu. Så 5 minuter senare. Kom nu. Fan alltså. Och ja, det är kaos där. Och ja, jag har fortfarande inte packat upp ifrån LA. Kom nu bebis här. Nu går vi. Nej, släck. Let's go. We're pulling cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life. Real life. Yeah, we're loving the way they think we're so. Så här är det att gå med mina hundar. Apropå det jag sa förut om att det här, hur man ska bete sig nu i dessa tider, så är ju liksom grunden det vi ska tänka på att vi ska ta vara på vården som har det tufft nu. Och att vi liksom ska tänka på att vi inte ska smitta varandra, oavsett om vi kommer överleva eller inte, såklart. Men att det liksom inte ska gå ut över vården så att det blir fullsmockat på sjukhusen, så som det har blivit i Italien. Det är det som är liksom det största problemet. Och självklart, alla som tyvärr inte överlever det här viruset. We're cooking, we're cooking, we're cooking. Vet du vad jag tycker vi ska testa nästa gång? Den här vegofärsen. Ja, gärna. Jag är fett tack. Alltså, nej. Helt ärligt, när det kom till så här, vad ska man säga, svennetacos som ni andra i Sverige gör, ja, då är ju, man känner ju inte köttsmaken ändå, för man kryddar att höja över så jävla mycket. So we are just currently having this. Varför har du köpt sådana äcklig Fanta? Jag vet, det är vidrigt, men jag är så jävla strum på åtfyllan. Okej. Men det ser äckligare ut vad det är, för det är den där Fanta-grejen. Ja. Jag var och handlade lite till för att Filip glömde fetost. Helt tomt även nu på våra matbutik som har fullt på allt. Toapapper, men hushållspapper. Den här bröd, färskbröd kan man ju faktiskt skiva upp och frysa in och sen lägga i frysen. Ja, men frysen, ja, och sen rosta. Ja. Och det blir fortfarande lite gott. Mer avokado, lime, Doritos. Nachochips, laktosfri feta. En melon som jag skivar upp och lägger i kylen. Jag har även färdigskivad ananas där just nu. Mitt favorit var, jag gillar inte godis och sånt, utan jag gillar just det här är typ bara det enda.
det här är fett gott. Jag vet inte om du fortfarande gillar det här, men du älskade i alla fall Maryland förut. Mm. På bakfyllan. Tydligen inte. Du blev inte så taggad. Väldigt gulligt kanske. Massa Bear Bells, för det här är det godaste jag vet. Caramel cashew från Bear Bell. Bear Bell. And that was pretty much it, guys. Now let's have a feast. Här ska vi sitta som att vi sitter vid matbordet men kollar på TV. Mm. Det är astrevligt. Jag gillar ju när man sitter bredvid varandra. Som de gjorde förr. Jag håller med dig. Ni ska också få mat. Ja. Oh my lordy lordy. Din mamma brukar ha vindruvor till. Det är väldigt gott att ha som lite så här sidosnack. Tips. Alltså det är ju mycket trevligt att jag har is i frysen som fyller på sig själv. Nice. God citron. God morgon och glad söndag. Det är lång promenad med hundarna som står på schemat. Och sen hem. Det är så vi alla lever just nu. Sammy har gjort sin kör. Nu väntar vi på Dinos kör. Har du gjort din kör? Nej, jag har inte gjort den. Nej. Solen skiner inte lika mycket idag, men det gör ingenting. Frisk luft. Alltså gud, jag är så trött. Man sover ju lite länge nu. När det känns som att det är typ så här julledigt. Jag går och lägger mig i och för sig lika sent som vanligt. Jag kan ju typ inte gå och lägga mig förrän klockan är 2:30. Jag vet inte vad det är fel på mig. Men min hy är liksom stram hela tiden. Och sen har ju någonting hänt här. Och jag tror att jag vet vad det är. Och det är att ett, vi har varit väldigt dåliga på att tvätta senaste tiden. Så att jag har liksom legat med samma örngott på min kudde i 3 veckor nu. Det kan vara en grej. Jag har också råkat ta Philips kudde ibland. Och han har sovit med vax i håret. Vilket har gjort att jag har gnuggat mitt ansikte mot vax. Och att mina hundar som sover i våran säng. Ibland sover på min kudde med mig. Och då får ju jag, vad ska man säga, smuts och bakterier som deras tassar plockar upp. När vi är ute på promenad med dem. Så att jag tror helt enkelt att så här, ett hett tips, du kan ha hur bra hudvårdsrutin som helst, dricka massa vatten, äta gott, eller vad säger jag, äta hälsosamt och liksom vara noga med att tvätta ansiktet. Men har du smutsiga och orena sängkläder så kan det verkligen påverka din hy. Det var bara det jag ville säga. Jag har egentligen bara legat i soffan och hittat en ny tjej på YouTube, Maja Panevik. Från ingenstans så känns det som att så många började prata om henne. Och jätteskön, mysig, god brud. Och sen åt jag lite frukost. Och det blev min hallon, blåbär, banan, jordgubbar, müsli. Någon typ av soja, mjölk, honung. Oh, that's it. And it was so good. Och det är jättebra för min mage också. För senaste 3 dagarna har jag bara ätit typ pizza, hamburgare, kakor, och ni vet ju, jag är så känslig. Så att jag får ju ont i magen av allt och blir typ förstoppad av allt också. Men ja, jag känner mig lite, jag vet inte. Ibland undrar jag om jag överreagerar för att jag alltid känner så mycket. Eller ifall jag underreagerar och känner ingenting. Och innan ni kommenterar mina läppar, hela jag är så svullen som ni ser. Alltså, gud. Ser ut som skit. Jag känner mig som skit. Let's see if I can warm you up. Lite mellanmål på det. Friggs, avokado, keso, chili flakes och örtsalt. Mumskillar. Det har inte skett många knop. Förlåt, grannens barn går crazy. Utanför, det har inte skett många knop idag. Jag har mest gått på promenader med hundarna, druckit te. Det här är för övrigt min favoritkopp, alltså no joke. Vanessa och Rebeccas merch. Och jag känner att min hy har bara katastrof fuckat ur. Så nu har jag tagit en moisturizing intense mask ifrån La Mer. Och som ni vet, det här är ju så dyrt så att den, men den är skitbra faktiskt. Så den har legat på i typ en timma. Den ska egentligen bara ligga på i 8 minuter, men jag tog längre. Men jag känner verkligen att min PMS är på väg för att jag är så trött, hängig, seg, alltså så här svullen. Lite ont i kroppen. Och jag känner bara att jag klagat till den här bloggen. Men sådana dagar har man ju.
Men ikväll, då är det jag som ska göra hair mask, tan revel, allting för att göra mig redo i förvån. För att min vecka ser ganska normal ut. Jag återgår ju till mitt jobb. Men det är en sån här dag. Filip har gjort redo köket för att nu ska vi ju filma hans nästa video. Han ska laga en shakshuka, det ser ut så här. Jättegod rätt som man verkligen kan göra av saker som man har hemma. Men den här söndagen kommer typ inte bli så mycket roligare. Men ni får såklart hänga med ändå, även fast jag är på väldigt tyst och så här humör. Alla ni som har PMS, you know. En sak jag dock aldrig varit med om förut är den här känslan av att mitt ansikte brinner. Alltså jag är inte torr, men jag är inte återfuktad. Jag är inte oljig, utan jag är lite mer så här stram. Och alla produkter som jag lägger på min hud, de läggs liksom verkligen bara på. Och inte åker in. Och sen svider det. Och jag undrar bara, vad fan är det? För jag har exakt samma hudvårdsrutin. Dricker mitt vatten. Dricker 5 koppar grönt te om dagen. Äter bra. Jag röker inte. Jag har inte druckit alkohol. Vad är grejen liksom? Uppdatering på hundarna. De ligger och är fina. Kaos, kaos, kaos. Det är inte så mycket kaos. Vi lånar ju belysning och jag funderar på om man inte bara ska sluta låna dem och köpa hem dem. Ja, det hade varit kul. Bra. Ja. Vad blir det då? Det blir shakshuka, en tunisisk rätt. Mm-hmm. Trivs så du nu med din YouTube-kanal? Känner du dig bekväm framför kameran? Men man blir mer och mer bekväm. Alltså, man är inte 100% än, men det är jävligt roligt att få laga mat som ett jobb. Ja. Vilket jag inte vet jag, men jag har ju aldrig pallat att stå i ett kök. Så här får man ju stå i hemmamiljö och bara... Vad är de 5 mest återkommande hatkommentarerna du får då? Äger du inget eget kök? Rider du bara på din flickvänns båg? Och vad har du förklaringar? Jävel. Nej men va? Ja, det kommer ju. Okej, men scratch that, för det är ju bara helt sjukt. Men... Vad har du för förklaring till rider du bara på din Biancas våg och att du är i mitt kök då? Det finns ju en legit förklaring. Ja, absolut. 1, så bor vi grannar. 2, så tycker jag om mitt kök, men ditt är mycket finare. Mm. Och det är väldigt mycket mer tacksam sätt till utrymme och... Din bror bor också i din lägenhet. Min bror bor i min lägenhet just nu, när han precis flytt till Stockholm. Och vad och, mer för kommentarer har du fått? Du wannabe Benjamin. Alltså det här förstår inte jag. För att jag har ju sett att folk kommenterar att du typ så här, har du inga egna recept? Mm. Och då 1, du lagar ju det folk efterfrågar. 2, jag har aldrig följt recept i hela mitt liv. 3, du lagar ju det du tycker om. Ja, exakt. Så jag menar penne vodka till exempel, det är ingenting jag har kommit på själv. Det är ju nej, sen 2, du har ju massa recept, men det kommer ju ta tid. Ja, absolut. Att lägga upp allt. Nu är det bara att köra rätter som man tycker är gångbart, som många andra kan laga. Framförallt som är enkelt att laga, så alla kan laga hemma oavsett vad du har för kunskapsnivå. Och sen 3, ja, Benjamin var kanske den som lärde dig laga pasta först. Mm. Men du kan ju laga själv nu. Ja, du behöver inte så har jag ett matintresse borta för pastan. Ja, exakt. Men det kommer! Hur känns det att få ta emot hat liksom för första gången? Eller du får ta emot lite tack vare Valgrens värld och sånt där. Mm. Att du inte är kär i mig, att du bara dumpar mig. Hur gärna ja, men det är för jätteofta att jag inte kär i dig på riktigt och är ett svin och bla bla bla. Kan inte du säga till alla mina tittare att du är kär i mig? Jag är väldigt kär i Bianca. Och du har alltid varit kär i mig, right? Jag har alltid varit kär i Bianca. Nej, men många tror ju på riktigt att vi har gjort slut för att du har alltid tappar känslor för mig. Mm. Det finns ju väldigt många olika anledningar till varför jag har gjort slut olika gånger. Men det är inte för att jag har slutat vara kär. Nu låter som att jag tvingar dig att prata. Ja, nu ska vi filma till dig då. Yes. Så då tar vi upp likean. Det här var den ni gillade i min LA-vlogg. Vi ska ställa den här och sen ska vi köra. Okej, några dagar senare. Men don't you worry, jag har filmat de andra dagarna. Jag glömde bara att göra ett avslut. Philips video finns uppe på hans kanal nu. Kan man kalla det vegetariskt även fast det är ägg i? Vi vet inte riktigt. Det är en speciell, alltså det är på vem man frågar helt enkelt. Ja. Men till alla er som har köpt på er massa ägg och tomat på burk. Det här är ju en utmärkt, förlåt jag ätit 3 ägg. Utmärkt rätt att laga nu till frukost, lunch eller middag. Hörrni, tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att kommentera om vad du vill se för videos. Likea videon om du tyckte om den. Och det kommer komma upp en hel del videos här nu. För att vi är ju mest bara hemma
Och det är typ sådana videos ni tycker om bäst ändå. Så puss puss. Love you guys.